Vi har hållit till på GitHub om man vill liksom följa bit för bit vad som har hänt med arketyper och såna här saker. Så finns det ett ställe som heter Modellbibliotek där det är lite olika organisationer i Sverige som jobbar lite ad hoc tillsammans i olika projekt. Och CKM Mirror här är en kopia av OpenAIRs internationella bibliotek av arketyper och templates och sånt här. Och sen så den kopia, vi får inte skriva i originalet utan vi skriver i den här kopian och så finns det olika grenar, branches man jobbar i. Och då har vi en branch som heter patologiprojekt här. Så att det i där så ser man alla ändringar vi gör och sådana bitar om man själv vill göra det så kan man öppna det själv. Så vad vi har gjort är att vi har kopplat en sån här archetype designer kopplat dit. Så man har ju flera olika sådana här, ska jag inte gå in här för mycket för det kommer ta tid. Och så, men vi har nu är vi inne i den där grenen jag visade som heter patologiprojekt. Och då finns ju då, kan man söka på olika sätt här så finns det alla OpenAIRs arketyper här och en del templates också. Och så har vi börjat på en egen template. Och den blir ju ganska stor om det ska vara en hel patologirapport. Man skulle också kunna dela upp makro och mikro och såna här saker. Men nu har vi, för att det var lite enklare att testa med olika målsystem så var det lättare att trycka ihop allt i en enda jätte template som då blir ganska så stor. Och då om vi går igenom den lite grann så har vi en trädvy av den. Vi skulle kunna göra så att vi döljer, ni ser att det är en del överstrukna saker, sånt som vi inte har använt i den här templaten som ingick i arketypen. Så att ytterst här så ligger det en arketyp som heter rapport och inuti den så ligger det en arketyp som heter laboratorieresultat. Och det är inte allt som behövs i laboratorieresultat här så de är överstrukna, men då trycker jag på det här ögat här för att släcka undan dem som vi har valt bort så blir det lite mindre att bläddra i. Men om man ska gå igenom strukturen lite snabbt. Det här kan man göra på flera olika sätt, ska vi säga. Och det här är mest för att få upp en teknisk demo. Men att i alla fall den lilla snutten av den som handlar om makroskopi har vi försökt få någorlunda realistisk med Stefans hjälp. Så rapport innehåller laboratorieresultat som i sin tur finns det då där man kan lägga in detaljer om provmaterialet. Och då står man i provmaterial, det heter specimen då om vi växlar över till engelska om ni vill. Jämföra, se här då, så att report, laboratory, test, result och här är arketypen specimen som är nästlad inuti då. Och växlar tillbaka till svenska här. Och här finns lite olika saker, då har man provmaterialsmått, storlekar så från en arketyp om det. Och sen vad gäller anatomisk lokalisation så har vi använt här två olika arketyper. Anatomisk lokalisation och sen för bröst så är det intressant med cirkulär anatomisk lokalisation för att spesa lite mer. Och sen så fanns det olika sätt att lokalisera en tumör radiologiskt tror jag det är, eller hur Stefan? Och då har vi metalltråd och korn och coil och allt möjligt sånt här. Så, och det fanns det ingen arketyp för så då byggde vi en egen sån. Så vi gjort den på engelska som grundspråk och med svensk översättning. Samtidigt en liten pyttearketyp för att stoppa in i ett större sammanhang som vi inte hittade något motsvarande i det internationella. Och den sån här får man ju då sen då ta ut till det internationella sammanhanget och visa och diskutera. Tycker ni det här är ett bra sätt? Och då kommer vi säkert hitta en massa fler metoder vi har missat och någon kommer säkert säga att det vore inte smartare att modellera så här och så vidare. Och här har vi metodfältet som sagt. De bitarna där kan ju hända att vi kan snowmed-koppla det också till exempel. Det har vi inte varit ute och letat efter just i den här sammanhanget. Men på andra ställen har vi gjort sånt. Eller kopplat till andra terminologier. Precis. Och då får man ta externt kodsystem istället. Och sen så kan man, för vissa av de här kan vi välja att ha ett beskrivningsfält för att visa mer detaljer. Och sen vad gällde just I-125-kornen här så var väl de lite smått radioaktiva eller något sånt där, va, Stefan. Så de vill man veta hur många man har stoppat in och hur många man har hittat så att det inte ligger sådana och skräpar någonstans. Så att då kommer vi... Den logiken har vi inte i själva arketypen utan den lägger vi sen i formuläret att om man har valt... I-125 här, då frågar vi efter antal inlagda och antal hittade.
Så ett litet exempel där. Det var där. Sen så en annan arketyp vi fick göra själva för att vi ville bara lite extra detaljer. Man skulle ju kunna ha en, vi har ju specimen där själva provmaterialet som är en ganska stor arketyp, innehåller allt möjligt. Vi kan visa hur den ser ut. Där. Så den här är gjord för alla möjliga sorts provmaterial och så. Det är den som vi använder för en massa saker. Men sen ville vi berätta lite grann om i det här specimenet som kan innehålla bröstvävnad, så kan man ju ha haft med bröstvårta och hud bredvid och såna här bitar. Man skulle ju kunna tänka sig att man repeterar den här en gång till inuti ett specimen, inuti specimenet och så vidare. Men det var inte så jättemycket detaljer vi ville ha i det här fallet. Så då gjorde vi en egen liten extra arketyp för de här. Vi använde specimen för själva huvudmaterialet vi jobbar med. Och sen så lite extra info la vi då till här. Ska vi se, var var vi någonstans? Ska ta det där ögat igen så att vi inte ser de strukna. Här, Tissue Details, byggde vi en liten arketyp som heter. Och den här är ju långt ifrån färdig och jättegenomarbetad och så här. Så den här kommer ju säkert, om man tar en sån här internationellt, så kommer vi säkert få jättemycket diskussioner. Så då har vi tissue här, man kan koda, men vad är det för någonting? Ja, det var mamill eller var det hud eller vad var det? Ja, så vi jämför här med vilka använder vi. Mamill, skinn, eller vi kan ta på svenska här istället. Mamill, hud, fascia och muskel. Och de ville vi ha lite olika frågor kring. Och om den finns med i provet eller inte. Då har vi snummedkodat det, om det ingår eller saknas. Om det är normalt eller inte. Och då lade jag med, just det här Stefan, lade jag med obestämbar också. Jag vet inte om du vill ha med det eller inte, eller om olika. Ja. Det är sånt man får klura på respektive ställe också. När man kan ju säga att nej, men här på Karolinska vill vi inte ha det, så då tar vi bort den. Man ska säga antingen eller så. Så det kan man göra. Och så finns det beskrivningar här då, olika snummedkoder här. Och man kan ju även, vi har inte begränsat här till bara det här, man kan även välja annat och skriva fritext då om man vill det. Och för hud så är det samma typ av frågor. För fascia här, eller hur uttalar man det? Det kan du bättre, Stefan. Så har vi det här att då hade, vill man dels veta om det är intakt. Och dels rörligheten. Och intakt och trasig, det fanns det i Snowmed. Men rörlighet hittade inte jag i Snowmed i alla fall. Vi kan gräva med andra och så. Så då kan man ju, tack vare att vi har open air här, kan vi ju hålla på att vrida och vända på vad vi vill. Så vi är inte stoppade i vår modellering bara för att det inte finns en kod. Utan då kan man ju hitta på egna koder som är lokala för just den här lilla templaten. Då. Men, och sen här nere, vad gäller... Det här är också typiskt någonting som också används i andra organsystem. Så själva idén att ha någon slags yta, låt mig säga, i det här fallet fascia, som är rörlig, det vill säga att den inte är genomvuxen av cancer, är säkert ett begrepp som behövs snummer sig till modelleras, och den ska tas med internationellt. Precis. Så att precis som vi behöver ta en del saker till Open Air, så behöver vi ta en del till Snowmed. Att kan ni fixa till det här och lägga till det? Och det var ju andra, Daniel Karlsson som var med här, plockade upp ett par sådana här som han skrev ändringsgrejer på till Snowmed och säger att det här borde vi ta med. Så att här visar faktiskt lite olika sätt att modellera med samma lilla arketyp här. Så om vi tittar på den här Tissue Details, så är den lite flexibel, kanske lite för flexibel, vem vet. Men det var själva, vad var det för material, fanns det med, var en normal statement, och sen kunde man ha en description här, och den är satt till 0 till stjärna sen här, så man kan ha flera descriptions. Och sen så finns det dessutom en strukturerad description där man kan säga, använda en kod här och sen så säga någonting om den koden. Vi ska snart se på alla varianter av det här, eller ni har sett en del av det redan. Så här var ju beskrivningen att vi hade en lista på 5 saker som var snummedkodade. Här så fick vi, eller man kunde ha en lista, eller rättare sagt, det fanns från början i ett av Stefans underlag, en kombinationen intakt men inte rörlig, de här kombinationen av de här två. Men jag valde att dela upp det i 2 separata för att inte få en kombinatorisk explosion så att säga. Nu blir det inte det med bara ett fåtal, men
Det är också en sån här modelleringsfråga som man får ta. Är det här bra eller dåligt och så vidare? Och då ser man möjligheterna på det. Så nu har vi repeterat den 2 gånger och satt lite olika saker här om intakthet och om rörlighet. Vad gäller muskel här, då använder jag den där strukturerade varianten istället. För vävnad så har vi då satt till muskelvävnad och sen så förekomst i provet var precis som förut. Och sen här tog jag den strukturerade. Det fanns det, är den här inblandad i tumör eller inte, fanns det ett snummet begrepp om. Och då vill vi ställa en, så det är det vi pratar om. Och så skriver vi en fråga i klartext här, inväxt av cancer. Och använder 2 snummet koder för misstänkt och icke misstänkt. Så att här har vi flera olika sätt att använda en arketyp. Och tar vi det här till internationell diskussion så kommer säkert en massa synpunkter fram och tillbaka. Vad är bra och dåligt? Ska vi ha så här många sätt att göra det? Eller borde vi förenkla det? Eller ska vi göra grunden lite kraftigare och så? Så, sen fanns det, ja, finns, man kan ta makrofoto och sånt där, fanns det färdiga mediafile-arketyper för och så vidare. Så där, och det, dit fram var det om bröstvävnad. Så. Sen så gjorde vi en liten kopia av det och förenklade för lymfnoder, och då vill man inte ha riktigt alla de där frågorna runt omkring, så den är lite lättare. Och här säger vi vilken sorts, 2 varianter då på lymfnoder det kan vara. Och sen finns det längre ner här också, finns ja, det finns mera detaljer. Vi kan se det borta i formuläret sen här. Men där är man mest intresserad av största diametern, var det inte så? Så då tog vi inte med alla de här andra varianterna. Så att, och så liknar det mycket. Sen fanns det, så har vi också gjort en för övrig vävnad. Man kan ju få med annat som inte matchar någon av de här andra 2 tidiga kategorierna. Och sen nere på mikroskopiskt i nästa del, då har vi till instans av den här laboratorieresultat. Så vi hade en av de makroskopiska resultaten med 3 olika sorters provmaterial. Och de här kan vi ju repetera också. Vi kan ha flera stycken lymfkörtlar till exempel, eller lymfnodsburkar som kommer in och så. Det här har vi inte gått igenom i detalj lika mycket, så att det finns mycket mer att göra på mikroskopisidan då. Och sen är det ju en metadiskussion här som säkert inte är färdig heller. Vi har ju makroskopiskt här, så kan du ha ett antal, ja, det finns 3 relationer här som är intressant att diskutera i något senare projekt. Du har inkomna burkar. I en burk kan det ligga 2 sorters vävnad. Och här har vi börjat lite mitt i, så på makroskopiskt har vi tänkt oss att vi delar upp det lite på vävnadssorter, bröst, lymfa, övrig. Och vi kan repetera, ha flera bröstknölar, flera lymfnoder och så vidare. Och sen är frågan på mikroskopiskt här nere, vill man ha flera mikroskopiska resultat, vill man koppla dem till olika sådana här och så. Så det har vi inte varit inne och diskuterat så mycket, utan vi har mest varit inne och grejat runt i själva makroskopidelen här i mitten. Så det var nog om templaten, lite arketyper vi fick göra, och sen så det mesta fanns ju färdiga arketyper för, och så fick man ju snummed-koda en hel del. Frågor på den biten hittills? En fråga kring templates omfattning. Du sa att ni gjorde en ganska stor template. Nu finns det några tankar kring hur stora delar eller hur man bör bryta upp innehållet i olika templates för att det ska vara så smidigt som möjligt. Det brukar ju ofta vara så att en template leder ju oftast till en, som det heter i open, en composition, själva lagringsklumpen eller kuvertet man stoppar ner någonting i. Så att det är ju om det är i vitt skilda processer eller tidpunkter eller sådana här som olika saker gör, så att man skulle vilja göra en bit och lagra ner det och signera det eller någonting, och sen vill göra någon annan del, kanske någon annan person som gör och så vidare. Så det skulle kunna tänkas delas upp här. Å andra sidan så tror jag det kom fram här, Stefan, att man påverkar ju makro med hjälp av fynden i mikro och så vidare. Så man är inne och ändrar fram och tillbaka, så att de här hänger ihop ganska så mycket. Men säg remiss eller något sånt här, eller vad de har gjort på operation. Det är förmodligen en separat sak som de sparar ner och ansvarar för. Och så här vad som händer efter att det har kommit till patologilabbet funkar nog att köra som en klump. Det är som analyserades med informationsflödesanalysen. Hur många människor, vilka människor påverkar
låt oss säga slutliga resultat. Och den slutliga resultat skulle man säga är remissfrågan, liksom beskrivning av makroskopi, mikroskopi, andra undersökningar, molekylär, och sen en slutsats, alltså en diagnos som är en bra sammanfattning som kliniken kan använda för att göra någonting för patienten. Och precis vad Erik just sa, det är ju möjligt att det finns särskilda steg som ska signeras eller åtminstone godkännas, även om det är elektroniskt, av låt oss säga BMA eller till exempel kirurgen som själv har skickat in remissen där det står information om patientens behandling tills nu, om operationen som har gjorts och så vidare. Så man får från skillnade källor information som kommer ihop. Men bara för att veta att till slut är det när patologen eller en annan kliniker signerar den samtliga utlåtandet som man skulle hoppas kommit ihop i en enda composition. Alltså jag skickar aldrig makroskopi bara till kirurgen. Nej, det betyder ju ingenting för honom eller henne om jag inte också har mikroskopin och andra undersökningar med sig. Så det vill säga att jag behöver till slut en sammansatt composition som har all information jag har samlat på, där det finns möjlighet att lägga till någonting kanske senare, som till exempel någonting molekylärt som tar längre. Men själva svaret är i och för sig, som jag tycker om att kalla det, hermetiskt. Den står på sig själv. Remissfrågan, makro, mikro, och sen ett svar som kan tas med i en cancerdiskussion med andra kliniker. Men det här är ju inte någonting som vi har spikat på något sätt här, utan det var, vi började lite mer separat och satt ihop det mer dels av tekniska skäl, för det var lite lättare i tester och sånt där. Så att jag skulle nog säga att vi inte har kommit fram till en klar slutsats. Det går ju att dels få lite, alltså man kan säga att en sak kommer från en BMA utan att de behöver ligga i särskild composition och så vidare, och man kan också dela upp saker och man kan stoppa ihop i olika compositions till en rapport som går tillbaks och så vidare. Så det kan man nog säga att vi har inte färdigutrett. Den här var väl tänkt för allt man kan tänkas vilja journalföra som patolog. Och vi kommer dra ut delar av det till att stoppa in ett svar som går tillbaka. Det är inte säkert att precis varenda variabel går tillbaka. Och det vi har diskuterat tidigare är att man kanske, om man gör en så här nationell mall som innehåller allt som kan tänkas vara intressant, då kommer det kanske vara lite för mycket för en del. Men som sagt, på en del universitetssjukhus kommer man vilja ha rubbet. Så då får man väl markera det lite olika. Att vi säger att de här är obligatoriska i den nationella mallen. Och de här delarna, det var Stefans förslag i alla fall, att de här är frivilliga. De delarna som, för de som vill göra mer, så att säga. Men då kan i alla fall universitetssjukhusen som håller på med samma sak kan journalföra den på samma sak, så de kan jämföra med varandra även om det inte är ett nationellt krav. Och en sak som man ofta får då från fältet, det är kliniker som säger att jag vill gärna ha det här med i vårt journalförande. Då får vi ändra på det. Då får vi lägga till någonting nytt till exempel. Och om vetenskapen kommit vidare och det finns en annan immunförändring som man verkligen måste ha med, då måste vi lägga till det. Och därför är det så viktigt att hålla det centralt istället för att distribuera till alla regioner. Man håller det centralt. De får tala till oss. Vi bygger, eller ni, whatever, bygger att lägga till andra variabler som behövs. Och de andra regioner eller sjukhus som är ointresserade av det nya tillägget, de raderar den helt enkelt lokalt. Men den finns. Den finns. Och bara för att skilja på centralt och lokalt, alltså det är framtagning av modell som är tänkt att göras centralt. Sen så kan man ju köra den här modellen, om vi har tekniker med som lyssnar här, så kan man köra det distribuerat. Vi tankar ju ner formulär och template och sånt, kan köra lokalt i en region. Men det är just framtagningen av maximisättet det är bra att göra nationellt tillsammans. Och sen kan man då, när man tar ner den lokalt, säga att ja, men de här sakerna som är frivilliga, de komprimerar vi så de slipper se dem på skärmen till och med. De måste liksom trycka på en specialknapp för att få upp dem eller något sånt där. Men om man då vill få med dem så finns de på ett nationellt framtaget sätt. Klart. Det vill säga att man inte bara har variablen i
systemet, men att också snummet CTN-koderna finns för det. Så när man sätter på det, då samlar man helt enkelt på mera data som är välkoderat och användbart också för Inka eller andra. Men där är ju tankar så att säga. Vi har gjort en tekniktest och det går att göra båda bitarna. Och det intressanta var ju det här tekniktestet att Sectra och andra kunde ta den här mallen, och vi gjorde såna här uppdateringar vart efter flera gånger, och det gick snabbt att få in den nya. För det är det som är det jobbiga om man ska hålla på och göra manuella mappningar mellan kontrakt av olika slag och konfigurera system och sånt ut i olika ändar. Om det här med att uppdatera mallar, det är väl att vi har ju i projektet också duckat det här med jobbet med att smycka ut en mall med allt det som OpenAI inte i dagsläget ger oss, som det här med rapporttext och kanske lite mer avancerad formulärslogik, och att vi inte har testat det. Samtidigt kan man väl säga att den delen av processen är ju tekniskt sett lösbar. Det är väl, man får fundera bara på hur man vill hantera det i ett produktsättningsskede. Då, men... och vi testade ju som sagt göra ett formulär nu här på slutet i en produkt från företaget Better. Och Sectra gjorde ju motsvarande sak i sin miljö. Men vi har inte testat, OpenAI har inte standardiserat ett format på att göra formulär, utan standarden slutar där vid template, själva dataformatet. Men skulle vi jobba med det här nationellt, så är tanken att man åtminstone gör ett exempelformulär i någon produkt tillsammans med klinikerna, så att man har klargjort det här att ja, men om man klickar det här så ska den här saken öppnas och så vidare. Just det, vi kan berätta lite om den där, att ni ser det står ett litet plus ute i kanten. Så att man kan lägga till flera bröstvävnadpreparat och flera, liksom, så man kan repetera hela den blå inringande. Precis. Ett. Och sen här kommer nummer två där nere. Men så kan vi ta bort den där om man inte vill ha två stycken. Så, och det är sådana här saker man får klura kring, vad ska vara repeterbart och inte. Så. Exakt. Alltså, om jag nu skulle gå igenom det här, då får jag först en rapportidé som är ifylld av labbet när patienten kommer in. Det kallas för PAD-nummer, patologisk anatomisk diagnosnummer, som låter i mesta fall till exempel i Malmö 22, P för patologi, M för Malmö och sen en 6-siffra efter det. Och det är helt unikt för all material som kommer in under den här dagen från den här patienten. Och det kan bestå av en burk eller flera burkar. Det kan bestå i en burk kan det finnas flera material. Det kan vara till exempel en hysterektomi, en uterus, en livmoder med två tubor separat, med ovarie separat, men i samma burk. Eller dessa material kan bli åtskilda i andra burkar. Men alltså, burkhanteringen har ju inte vi tagit upp så mycket i det här formuläret än, utan det är senare jobb. Den möjligheten finns, och det är typiskt någonting som kanske är någonting som är intressant för patologen att hålla koll på, men inte intressant för själva kliniken. Han vill helt enkelt ha allt samlat ihop. Okej, okay, så rapportidé fyller jag i där. Jag klickar på det här ett preliminärt svar, för jag är säkert inte klar med alla mina andra saker. Etiketten. Här talar jag om vad som står på burken. Då säger jag till exempel burk 1. Då står det helt enkelt bröst höger. Antal fragment. En enda. Det utgörs av bröstvävnad. Okej. Okay. Nu säger jag, men hur kommer det sig att jag fick det här? Vad gjorde kirurgen för att skicka mig det? Gjorde han en mastektomi, alltså tog han bort hela bröstet? Gjorde han det på ett ena sätt eller andra sätt? Det finns skillnade sätt att göra det på. Men i det här fallet tar jag ektomi av bröstknöl. En lumpektomi kallar vi det för.
Och det här vill vi ju egentligen koppla ihop med strukturerade mallar hos kirurgen så att det här redan är ifyllt och kopplat till den där burken. Men så är det ju sällan idag, men i förlängning så skulle man vilja ha det så. Precis, i patologi Skåne är det det som vi ska utveckla tillsammans med Skånes digital vård eller SDV. Det bra med det där är att inte bara få en bar beskrivning av vad kirurgen har gjort, men att vi också kan förplikta dem att lägga till dessa informationer vi behöver för en bra bedömning. Alltså vi måste veta från vilken sida det är. Vi måste veta vilken operation han har gjort och vi måste veta till exempel vilken tidigare terapi patienten redan har haft. För det påverkar hur materialet under mikroskopet ser ut. Just det. Och det här är ju... Och om kirurgen inte har fyllt i dessa, då kan han inte skicka bort remissen elektroniskt. Han måste fylla i det. Då får vi det och sen ska det skjutas in på det här stället. Det var alltså önskemålen. Jag vet att Region Östergötland har jobbat en hel del med det och Karolinska håller på med det för fullt. Och så där. Men vi kan fortsätta neråt här. Det här har vi alltså lumpektomi. Så allt det här andra behöver jag inte. Det här är bara den ena eller den andra. Man får bara göra en enda lumpektomi. Okej, okay. Preparatstorlek. Låt mig säga att den är 6 centimeter. Men jag kan också välja millimeter om det är mycket mindre. Men i det här fallet 6 centimeter. Och allt är då ifyllt som centimeter. Bred 4, tjocklek. Stefan var ganska noga med det. Att valde man centimeter på ena stället så skulle det bli det automatiskt för bredd och tjocklek också. Så att de är kopplade. Så du kan bara välja på ett ställe. Millimeter överallt. Så vi håller centimeter. Vi har 6 gånger 4 gånger 3 och det är 12 gånger 6, det är 72, så det blir ungefär 80 gram lateralitet från höger sida. Igen någonting som kommer från självklart från kirurgen. Cirkulär riktning, också någonting som kommer från kirurgen. Gentemot mamillen som är min mittpunkt, det har jag valt här. Kranialt är klockan 12 och det här låg på klockan 2. Så jag anger här en cirkulärt som på klockan och det här är det mest vanliga sättet att ange det. Då kan jag säga hur långt är det från mittpunkten. Mittpunkten är min mamill. Mittpunkten av mamillen till tumören är 4 centimeter. Om jag däremot säger nej, heller inte cirkulär ange det men använd kvadrant, då försvinner allt det här. Och det kan jag helt enkelt välja vilken kvadrant det var. Då blir det här till exempel. Okej. Men vi hade ju sagt klockan 2-4 centimeter. Den håller vi. Tumörlokalisationsmetod. Det vill säga. Hur visste kirurgen var han skulle skära? Och det gör de genom att göra ett metalltråd. Som läggs in under ultraljudskontroll. Så radiologen lokaliserar själva tumören, lägger in ett metalltråd och då vet kirurgen om det är svårt att palpera, alltså man känner det inte med händerna. Jag följer metalltråden och jag skär omkring metalltråden så får jag ut den. Så jag kan säga, visst i det här fallet, vi använder metalltråd. Så finns det där som Erik redan talade om vi lägger in radioaktiva korn. Som man kan hitta med en Geiger counter. Då måste jag säga, jag har lagt in 4 korn och jag har hittat 3. Nu accepterar systemet det här. Vad jag vill då att man får en pop-up med en stora röda bokstäver som säger du måste ha hittat lika många korn som var inlagda. Annars har du ett problem. Ett korn har kommit bort som är radioaktiv och giftig. Det måste ligga någonstans. Så självklart ska inläggda och hittade vara samma. I det här fallet har vi hittat alla. Det är jättebra. Medföljande vävnad. Det är ett lumpektomi. Men låt mig säga att den var mycket centralt. Till exempel, då blir det klockan 0. Det kan vi lägga till. Men låt mig säga att mamillen ingår. Okej, den ingår. Då får jag frågan, är det normal? Normal är default. Den är redan ifylld för mig. Om jag däremot säger den är avvikande, då kan jag säga att den är eksematös eller tumorös, indragen eller även annan.
Då kan jag säga misstänkt, involverad. That's it. Det är den klar. Hud. Jo, om en mild finns så finns huden också med. Då kan jag säga den är normal. Fascia saknas i det här fallet. Muskel. Om det inte finns fascia så är den största delen att det inte finns muskel heller som ligger under fascian. Så den saknas också. Men låt oss hålla de här två. Där har jag glömt att dölja ett fält som bara låg för registreringen. Så att den okay. Beskrivning, kodat begrepp, den är onödig för ifyllandet. Okay. Mm. Analyserbarhet. Ja, jag är glad med det här. Nej, det är någonting som har gått fel. Till exempel om man slängt in i formalin med alkohol. Då har jag problem med min fixering. Har jag problem med färgning. Har jag problem med mina immunfärgningar och så vidare. Men i det här fallet var det tillfredsställande. När man går tillbaka här ser man att jag hade redan fyllt i felaktigt adjektiv. Men om jag springer till det nästa, då raderas den här svaret. Och det var med flit för du ville ha det så, om jag förstod saken exakt. Rätt. Det är jättebra, det är jättebra. Så man går dit, bingo. Okay. Multimedia, visst, det är fyllnamn, alltså på vilken JPEG, när den är skapad. Det där vill man ju förmodligen välja med en filväljare snarare, så det där fylls i automatiskt om man exakt. Har någon som koppling. Lymfnod ska jag låta vara, det kan vi ta en annan gång. Övrig vävnad skulle till exempel vara att kirurgen har gått in, han har gjort sin lumpektomi, men sen tänker han att jag är lite för nära själva cancern. Jag tar en extra bit fett omkring för att vara säker att mina restriktionsränder är fria. Det skulle vara till exempel övrig vävnad. Mikroskopiskt. Okej, okay. Provtyp. Den skulle inte behöva stå här. Nej, den ska nog bort. Det mikroskopiska har vi inte jobbat särskilt mycket med här i formuläret. Och vi säger vi här till exempel Brumman-Richardson. Okej, okay, mitosantal 4. Det vill säga att vi har en poäng på 1. Nukleär poäng, de är måttligt atypiska. Och tubulär, nej. Den här cancern, den bildar tubulära, det vill säga köttlar. Och hur mycket mera den liknar vanlig bröstvävnad, desto mindre aggressiv är den. Så då har vi den här. Då har jag 1 plus 2 plus 1 är 4. Det vill säga mellan 3 och 5 punkter är grad 1. Det här där skulle vi lägga in automatik bakom egentligen. Exakt. Då har vi lobulär neoplasi. Klassiskt närvarande. Frånvarande atypiskt lobulärt. Och den här kan vi säga obestämt. Ingen fara. Här står det närvarande, frånvarande, obestämt av bröstvårtan. Om jag skulle gå tillbaka hit och måste se om det fungerar. Ja, det är spännande. Då blir det spännande, precis. Då är jag här vid mamil. Saknas. Då går jag ner här. Och här är alltså min Paget's Shoot. Går det inte att fylla i något under det? Den här har försvunnit eftersom det inte finns en mamil med. Och Paget's sjukdom gäller en specifik sjukdom av bröstvårtan. Utan mamil kan jag inte beskriva Paget's sjukdom. Så det här fungerar jättebra. Mikroförkalkning, frånvarande, DCIS, närvarande med nekros. Och då får vi säga vilken nekros det är. Icke-komedotyp, poäng 2. DC solid, hormonreceptorer, positivt, antal andel färgade kärnor. Och då har jag gjort snyggt på det här. Det är fint. Låt mig säga 70%. Och det är medelstarkt. Den här är negativ. Det är bara 10%. Och det är låg. Här 2. Det är 2 poäng. Det vill säga att den är tvetydig. In situ hybridisering är dock negativ. Okej. Okay. Så en sak till som skulle automatiseras där antar jag lite grann också. Precis. Men det här kan vi ta ner. Icke-neoplastiska cellulära förändringar. Inga. Ett radiellt R finns med och jag har till slut som slutsats infiltrating duct carcinoma NST, no specific type, NST. Nu är jag klar, det har jag fyllt i allt för mitt, nu ska jag save composition.
Så vi har sparat ner det där. Vill jag gärna visa min composition. Hur gör jag det? Du skulle kunna ta presentation mode ute i den andra kanten, i högerkanten. Så finns det en massa kryssrutor och fjärde nerifrån heter presentation mode. Ja. Oj, nej men titta. Alltså det här är precis det som kirurgen får. Ja, det skulle ju kunna vara att vi trycker ihop det ännu mer. Om man nej, vill. Men precis, men det här är alltså som de vill ha det. Det vill säga att det står precis allt som jag har fyllt i. Här kan vi också säga vilka ska vi publicera till kliniken eller inte. Det har vi redan diskuterat. Okej. Okay. Allt det här finns i, allt det här följer och så vidare. Och det finns mycket information här till exempel som inte behövs vara med. Referensriktning kranial klockan 12, mittpunkt mamil, det är standard. Det behöver vi inte lägga till. Vi kan gömma det. Om vi skruvar lite i formuläret kan vi säga att i presentation mode vill vi inte se de här fälten. Det går att fixa. Allt här och mikroskopi. Det här är jättesnyggt. Så om det här blir då lite snyggad till och komprimerad, då är det här ett sätt att ge ett svar där slutsatsen här nere skulle då vara ännu mera att man den skulle säger, ligga först nästan när man svarar. Man skulle sätta precis, man kan sätta den helt ovan och när man bygger den så står det lumpektomi, höger bröst, colon ductalkarcinom in situ eller ductalkarcinoma infiltrativ, så stor, så långt, radikalt exciderad, ER så mycket, PR så mycket, HER2 positiv eller negativ. Och den där sammanfattningen är exakt vad kirurgen behöver och om det finns en detalj som han vill veta som inte står i själva sammanfattningen kan han komma tillbaka till en strukturerad svarsmall, SR, synoptic report. För han vet exakt var vilka detaljer är nämnda och behöver inte leta efter det i en lång text. Synoptic reporting. Och som men sagt, hur gjorde du här Erik? Var det bara en listning av variablerna rakt upp och ner? Det här var, ja precis, det vi sa att man show presentation view, det är en sak som är inbyggd i verktyget. Mm. Så att det är bara det att istället för att visa stora feta fält så visar den en mera kompakt som en färdig text. Och sen finns det en liten plutt man kan sätta på respektive fält när man håller på och bygger formuläret. Där kan jag säga hide in presentation view kan jag säga. Så att den finns bara vid inmatningen så då ser man inte den i presentation view. Men ska man göra något mer avancerat sånt här som att byta ordning på saker och ting och slå ihop saker till en mening, då får man göra lite kod för det då. Så. Den här summeringen här som ni visade på slutet där, skulle den alltså räcka det som synoptisk rapportering? Ja, alltså det var ju ingen summering, det var ju bara en växling av hur det visades. Man kan göra mycket smartare summering istället för att vi har en rad för bredd, en för längd och en för höjd och så vidare. Så då skulle man kunna skriva lite kompakt, bla bla bla, gånger och så vidare. Och en massa sådana här icke-svar, ej med och så vidare skulle man ju kunna schakta bort. Och det var, vi har haft alltså 4 stycken timmar utspridda över 4 dagar för att göra själva synkningen och sen jobbat lite emellan där var och en för sig med lite snowmedkoder och lite formulärbyggande. Ja, för ni satt med en snowmedkodspecialist också. Vad känner ni att ni fick för erfarenhet av att jobba på det här sättet tillsammans? Alltså det blir mycket bollande fram och tillbaka. Så Stefan hade gjort en Excel och så ifrågasätter jag lite grann här och visar men så här kan man göra i själva inmatningsgränssnittet. Det behöver inte vara så att hur man sparar ner, det behöver inte begränsas av vad man ser på skärm och sådär. Att man kan frikoppla lite grann och sådär. Så och då får man ju bra respons fram och tillbaka och jag lär mig en massa om själva ämnet också. Så, där, så att alla lär sig av alla. I den, just när man bygger formuläret. Ja, exakt. Och det erfarenhet man får genom att göra en sån här tillsammans är att jag tycker det är viktigt för patologen som jobbar med en sån här projekt vet vilka möjligheter finns i ett sån här formulär. Och att vi själv också lär att tänka mycket systematiskt. Hur skulle det vara? Var ska vi lägga in en lista på möjligheter på variabler som man kan välja emellan. Ska det vara till exempel exklusiva
som det här radio buttons, eller ska det till exempel vara att man kan fylla i flera möjligheter? Så det där logiksaker måste man kunna ha reda på själv, så att man kan kommunicera det på rätt sätt med IT-människan som fyller i själva formuläret. Så när jag jobbar som med det formuläret, jag måste själv veta hur vi tänker på saken, eller hur mina kollegor tänker på saken, så att kommunikationen med byggandet av formuläret går så smidigt som möjligt. Och sen så behöver du ju jämka mot hur har de tänkt internationellt kring det här och så vidare, och så se vilka saker som fanns där också. Och det var ju så att även vi byggde ju först en template, och då upptäckte vi att vi behöver några extra arketyper och så vidare. Och sen när man har gjort färdigt templaten och börjar göra formuläret, så upptäcker man ju några saker till. Hoppsan, jag har gjort fel i templaten. Här ska jag inte gå och välja flera stycken. Det ska bara vara en här, och här måste vi ha flera stycken som jag hade gjort fel i templaten. Det upptäcker jag först när jag är borta och bygger formuläret och ser att det saknas en plusknapp här, eller att det jag vill ha radio button, så kan jag plötsligt välja både närvarande och icke närvarande. Oj, då ska det inte vara. Och så får man backa till templaten och så. Så att det är väldigt essentiellt att man, för att det ska gå fort så att säga, så vill man kunna växla fram och tillbaka mellan template och arketyper och formulärredigerande.